Det är nästan ett eget litet ett eget projekt det här, alltså det med stationerna som du som möteplatser, ett sånt, alltså så underveis och vad sker då liksom när att vi börjar när man börjar beväga sig, alltså ja, stationer på 62 63. Mm. Det syns jag är väldigt och det som möteplatser och startpunkt för nya blick på en måte. Mm. Mm. Och det gäller ju inte bara att vi försöker ju även rikta oss ut mot andra konstnärer som musiker, dansare, teaterfolk. Mm. Att kunna göra samarbetsprojekt, hitta nya möten. Mm. Och det här är ju ett perfekt projekt för de här, alltså Nordens gröna bälte och de här interregmedlene. Det må ju vara en möjlighet att man kan titta på dem och se om det finns någon möjlighet. För det måste ju en del pengar in i det här. Men jag kom på ett annat sätt när du pratade om doft och lukt, så tänker jag på textil. Mm. Vilka kläder brukar vi som bor på den här breddgraden jämfört med andra breddgrader? Noterar du? Noterar du? Jag tror att han har noterat ingenting.